Det var liksom ingenting man förväntar sig att ett land startar en ambassad i ett virtuellt land. 2007 når ryktet om online-spelet Second Life långt utanför spelvärldens gränser. Antalet medlemmar skjuter i höjden och när hypen är som störst beslutar Sverige att som första land i världen öppna en ambassad i Second Life. Where this is going to take us in 5 years or 10 years, no one here knows. Men planerna på en ambassad väcker också ilska bland de mest hängivna användarna. Det kanske var de människorna som tyckte att Second Life skulle få vara Second Life. Och ryktet går att invigningen hotas av en spektakulär aktion. Och var beredda att ta till drastiska metoder. Petri Spel berättar historien om hypen kring Second Life och öppnandet av den svenska ambassaden.